Välkomna till H42 Sweden Gaming. Vi får meddela nästa livestream. Kan bli ikväll senare. Ikväll klockan... Kan hända ikväll vid 9-10. Kan hända 9-10-11. Om det inte blir ikväll, blir det imorgon kväll. Idag torsdag kväll eller imorgon fredag kväll kommer livestream på ETS2. Som jag ska köra från Kosalin upp till Alta i Nordnorge. Alta. Får ni hänga med på? En resa i Polen, Baltiska, som Ryssland, Litauen, Estland, Lettland, Finland, hela Finland upp och sen Nordnorge. Gud, nu kommer vi fram till Alta. Andra blir det imorgon, ikväll eller imorgon blir det. Livestream på min kanal. Nu har jag öppning i läget. Så får ni ha gått så länge. Glöm inte gilla primära delar. Så hörs vi och syns i livestreamen. Ikväll eller imorgon. Ha det gott så länge. Hej då.